På BSH Home Appliances i Solna arbetar ett hundratal personer från flera olika länder. Här har man sedan en tid använt sig av Prevents kostnadsfria webbutbildning om arbetsmiljö, Work and Technology on Human Terms, som en obligatorisk del av utbildningen av chefer inom företaget. Vi har försökt synliggöra hur man gör ett bra arbetsmiljöarbete och på så sätt skapa en bättre arbetsmiljö för alla i företaget. Job satisfaction is key for us. I mean, that's why we need to address it as a serious topic and try to make the best out of it so we can all be happier at work, and this in the end it will turn into also a better performance at our job. Utbildningen är ju väldigt lättöverskådlig. Den täcker många områden. Du får case studies, du får filmer som visar, du får även material du kan printa ut som är kopplat till lagen. Så att väldigt omfattande. So the best things for me about this course were first of all that it was very flexible, it being online. And also I would say to have a very structured and scientific approach to such an important topic. So it was a very wide scope and very advanced. Mottagandet av kursen har varit positivt bland chefer och medarbetare, och inom företaget jobbar man långsiktigt och strategiskt med arbetsmiljöfrågorna. Jag skulle säga att utbildningen ger på sikt en hållbar kunskap, då vi har för avsikt att repetera den här utbildningen var tredje år för cheferna. Och dessutom så är ju utbildningen gratis, så vi kan ju göra den hur många gånger vi vill. Well, I can recommend this course to definitely all new managers. As I said, it's even a legal aspect of knowing your duties and responsibilities in this matter, but I can recommend it to any colleague or employee. It is a way of identifying yourself how to work better, how to shape your work environment and your relationships at work.